Ulrika Ivanemo och ni är alla välkomna till Källemo för en guidad visning på ett av Skandinaviens främsta möbeldesignsföretag varje måndag nu under julmånad. Varje onsdag under sommaren är guidad vandring i buschen på den obanade torvtäktsrundan. Ni bilar från naturen ut i Kittlakull, sedan blir det en plaskande guidning i det gamla torvtäktsområdet. Musikgudstjänst i Nydala kloster nu på lördag. Bröderna Gottfrid och Manfred Novak, född David, och som nu jobbar i Sverige, kommer att hålla musikuppvisningen, så missa inte detta. Kom och testa drive-in bingo på Alanrydsbacken varje söndag. Här spelades det vanligt bingo, men även röva bingo för större vinstpott. Så kom och ta del av ett oväntat söndagsnöje. Vill du veta mer? Kika in på www.visitvarnamo.se.